Är det du? Den figuren heter Colombo Karlsson. Den här lokalen kom jag över när jag jobbade på Karlavagnen. Jag var ju programledare för Karlavagnen på P3, eller P4, i 4 års tid. Och då körde vi här från Radio Halland. Så du satt här? Ja, Okej. Radio Halland. Jag fick för mig att du var i Stockholm och spelade in, men det var du inte. Nej, det gjorde man ju ett tag. Men sen så kom de på den idén att man skulle sprida ut det på lokalradiostationerna. Så att Jönköping hade en dag i veckan, Malmö hade en dag i veckan. Och så Halmstad då hade fredagar. Hopplös dag. Att sitta och prata radion från klockan 21 till 24. Alla hade tagit sig. Fredagkvällar. Alla hade tagit Men sig. du, jag var så jävla populär. Och var ju så, gjorde det så bra så att vi hade ju mellan 600 och 800 000 lyssnare när jag slutade. Det var skitmånga som lyssnade. Och många utomlands som bor runt omkring, alltså i Europa. Fast svenskar som... Ja. Precis, va? Och det är det att när man är i min ålder så är man ju ganska allmänbildad. Man blir ju det automatiskt. Så jag snackar med folk om jakt och jag snackar med folk om hobbys och jag snackar med folk om känsliga grejer och andlighet och allt möjligt. Det är ju någon slags skyddsrum då med, det suger in luft och sprutar ut luft. Och, så här är jag målad då, va. Och då går det till att jag målar ju med, jag använder ju alltid oljefärger då, va. Så jag målar i olika stadium av så att de får torka. Så att här gäller det då att, så att jag målar så att de som en sån här kan vi inte riktigt, vi vet inte var den tar vägen. Alltså vad tar den vägen, det vet vi inte, va. Men det är någon clown. Det är någon slags, här är ju någon clownaktigt, ja det kan man nog säga liksom. Men är det så att man... Den kan ta vägen ända hem till Nyköping kanske. Ja, här är ju sånt, du har ju köpt sån här stora tavlor. Här är ju en som jag håller på med nu. Den här kommer ju bli häftig, men här är, du ser de här fiskarna där nere. Och så är det en figur som håller det där skeppet. Så kommer det ut kanonkulor där ur Men skeppet. vad händer här nu då? Vad är det som... Han håller ju det där skeppet och så sprutar han kommer ut kanonkulor då. Så jag ska integrera det här lite grann och så, tyvärr så tog jag en fernissa som är för blank. Och det gör att du får för mycket blänk i den så jag måste fernissa om den så att jag ska måla lite till. Jag ska in lite rött här i mitten och ska göra lite bättre konturer på vissa ställen. Men det måste ju måla vidare på den och som sagt det här var i Polen och köpte oljefärger nu då. Och det är helt andra priser i Polen. Ja precis, just det är billigt. Du ser här har vi då ett pris på den här kanske ut till kund på 30 000. Och det kan ju låta mycket. Det är ju inte vem som helst som har 30 000 att köpa någonting. Men för mig är det 15 000 kvar efter skatt och sociala kostnader då. Den här lokalhyra, sådana så 15 000 spänn. Och så är det materialkostnader kanske här. Vi har materialkostnader, men det är ju tjockt med oljefärg och tiden och sånt där. Så okej, vi har materialkostnader kanske på 5 000 spänn då.
Då har vi 10 000 kvar. Ja, men det är så. Det Det är inte mycket pengar på sista raden. Nej. Så därför gäller det att vara produktiv och sälja mycket. Alltså när du väl... Det är lite grann det att de ska liksom... Vad har du där? En tjur där bak? Ja, det är en tjur där bakom, ja. Så att det är som ett exempel är ju att mitt i så här vanligt... Alltså i vanliga svennehem som är helt vanliga så här stiffa, lite snygga, lite så här, man har lite konst som är lite så här. Då är min affärsidé det att det ska bryta av med de här knäppa. Men det gör det ju verkligen. Ja. Som hemma hos mig. Men man behöver inte ha alla. Ja, hemma hos dig. Jag har ju men bara dina. Precis. Och det är ju, då blir det ju... Då blir det jättebra. Det pallar jag. Men det pallar ju inte en svennebanan. Va? Men du ser här. Till exempel om du kommer hem i ett vanligt svennebananhem. Och så ser du en sån. Då folk tänker, vad i helvete är det frågan om? Ja, men det är ju roligt. Ja, exakt. Det är det som är själva affärsidén. Va? Här är det den kallar jag guldmusen. Jaha. Ja. Och vad bygger det på? Vad är Nej, men hade vi satt den där borta i ljuset med det guldet, det är guld, ja. det är skitfrän. Och silver. Jag ska tona ner lite och guldmusen. Nej, men guldmusen det är ju... Men det är en annan sak, du pratar om priser och sådär. När man pratar företagande så är allt timmar. Hur mycket timmar du lägger ner. Ja, det är mycket. Kontra... Ja, det är mycket. Det är ju mycket. Om vi pratar 500 kronor i timmen och vi pratar 1000 kronor i timmen. Det kan man inte göra. Nej, det går inte. Nej, det är helt omöjligt. Då ligger du i underkant. Men till exempel nu var det en snickare från Ystad som han har ett snickeriföretag med 10 anställda. Han var ju här och handlade. Han köpte 6 sådana här. Okej. Han valde ut ur den här, de som jag tyckte var klara. Han kanske fick någon som jag inte tyckte var riktigt klar. Men det tyckte han. Men det tyckte han, va? Den här är färdig. Ja, det är den ju. Vad landar en sån här på? Ja, den landar ju på 12 000 får man ju ha. 12 000. Ja. Bara slå till. Köp. Leverans. Ja. 2 dagar. Halmstad. Här är ju väldigt fin liten grej som också är klar. Med de här 3... Det är 2 pudlar, det är 2 hundar där, så det är som ett collage. Det är ju inte den här klassiska gubben, utan det här är ju då... Jag ser då det här reflexfria glaset. Det är ju någon slags explosion eller någonting här nere. Och sen så ser man ju då hur den här... Fantastiskt Den är inte med så... det här lila rosa här. Det blir skitcoolt. Och den är inte så stor. Här är en snygg inramning också med reflexfritt glas. Och sen har inramaren lagt en dubbelpassepartout. Så att det är en svart, liten, tunn kant Där. runt hela bilden. Här ser du en sån här. Om jag får 10 000 för den, va? Så är den ju som en liten schysst. Den är ju, alltså det är en kvalitetsprodukt i någons hem. Ja. Det är så jag tänker lite grann med de här inramningarna. Folk säger, varför lägger du ner dyra pengar på inramningar så? Ja, att du skulle... Nu har jag ju schyssta priser för jag ramar in så mycket. Varför ska jag... Du kan bara... Men jag säger, jag vill ju jobba med det för att det är lite grann en kvalitetsprodukt på något vis, va? Som du till exempel, du valde ju att rama in. Ja, det tyckte jag ju var så fint att du kunde göra allting så det kom ett färdigt paket. Ja. Du levererar ju till och med i det här fallet för de var så stora. Precis, men jag menar att du gjorde ju rätt. Du hade ju lika gärna kunnat hänga dem men du valde ju ändå att rama in, va? Men som här till exempel är en som jag ska öppna nu och rama om. Okay. Den här köpte jag tillbaka av en kille. Här har det blivit, den är 15 år gammal den här. Okay. Det är ett collage jag gjorde för 15 år sedan. Man kan alltså byta konst med det också. Ja. Man har ledsnat och kommer man med sin gamla tavla så köper man en ny. Så är det. Så är det. Det är inga problem. Jo du, förresten här ser du förresten Dragans kläder. Du frågar ju om det.
Ja, Jag har ju jättemycket scenkläder överallt. Dragan här. är ju min favorit. Min gamla barndomsidol. Här är ju Dragans. Här var en Hawaii-skjorta jag köpte på någon loppmarknad för många år sedan. Den har hängt med. Och det här har ju hängt med, vet du. Det har ju hängt med i alla år. Du vet, skulle den här hatten bli stulen då, din gamla armémössa, skulle den bli stulen då, den här, då finns ju inte figuren. Nej, då är det kört. Kolla där. Knutsson. Knut Knutsson i Antikrundan. Jaha, ja just det. Ser du det? Ja. Ja. För att Antikrundan kom till Falkenberg och skulle spela in. Och jag spelade in Bank Fyralle. Jaha. Där Dragan ärver banken i Kvibbele. Jag har sett. Och så stack Dragan till Falkenberg och träffade Knut Knutsson. För Dragan hade hittat massa prylar som han trodde var värt i banken i Kvibbele Det då. var det inte. Nej, Knut Knutsson tyckte inte det var värt något. Ja, det har ju skett mycket. Och det här var ju den första boken jag gjorde. Men är det en vanlig bok alltså? Nej, det här var mer som en skämtbok. Det här handlade ju bara om lite Fyralle-prylar och sånt där. Och lite olika karaktärer. Bland annat lite om Dragan. Ja, just det. Men den här boken som jag ska göra nu, den kommer ju vara mer... Det kommer ju bli mer seriös. Det här är mer som en dassarbok. Ja. På något vis, va? Och sen så är det ju då serier Fyralle. i den. Så de här serierna, de är samarbetat med tecknare då, som de fick lite fria händer, de här tecknarna då. Här är till exempel då en kille som heter Ulf Hansson. Han har då tecknat Ullaredsvideon. Jaha, det är hela den. Ja. Så att han tralalala, Ullared. Och då i den här Bok för alla, så kan inte du teckna upp den från... Så det är alltså en musikvideo som en tecknare då, konstnär i sin tur då har gjort ett bildmanus till då den videon då. Så det är liksom den sålde rätt bra, den här boken. Den är ändå tryckt i 5000 ex. Men den självbiografin kommer bli bättre. Det är ju en helt annan bok. Alltså självbiografin kommer ju bli mer... Den kommer ju handla om, liksom, vad ska man säga, seriöst på något annat vis. Va? Här är ju liksom, du vet, lite trams. För grejen var att, jag måste berätta om Dragan. Du har ju haft hus i Serbien, va? Ja. För saken var ju den att ja, jag får ta på den här micken här. Saken var ju den att när jag växte upp på Vallås så var det ju massa folk ifrån just vi visste ju inte, alltså då fanns det ju inte det här att man var kroat eller serbe. Va? Den var jugoslav. De var jugoslaver. Va? Och då så var det ju en kille i Halmstad som hette Dragan. Och han var så här original och lite värsting. Och jag tyckte det var så jävla fränt då, va. Och jag växte upp, mina bästa kompisars pappa, han var kroat. Ja, precis. Han var kroat. Och när jag var hemma hos dem så då träffade jag ju den här pappan och han var så här karismatisk, den här gubben då, va. Så jag började härma honom lite grann och vi började härma honom då. Ja. Och då det här, nu snackar vi alltså när jag var 14-15. Ja. Och då växte den här figuren fram då. Och sen blev det ju en figur som skulle vara bombastisk. För alla har ju träffat en Dragan. Eller hur, va? Alla har ju träffat en sån här bombastisk taxichaufför som kan allt och vet allt. Och du vet, det var, som en gång, jag åkte en gång med en riktig Dragan taxichaufför. Vi åkte förbi en uteliggare. Den här uteliggaren, han sitter i Stockholm utanför
Jag sätter den här. Utanför en trappuppgång på en pappkartong. Och bara är liksom helt... Och då säger den här taxichauffören till mig. Han var så här invandrare då. Han pekade på den här invandraren, eller den här uteliggaren. Och så sa han bara, alla får sin chans. Så, ett stenhårt. Han bara, liksom att, det är ingen... Det Han finns hade ingen, bränt sin chans. Han hade bränt. Han hade som alla andra kunnat bli läkare. Just. Men han valde spriten. Ja. Och det var så här typiskt. Då tänkte jag på Dragan. Liksom. När man sätter på sån här smink. Det var ju också det att när vi skulle göra den här tv-serien med Bank för Ralle, när Dragan skulle vara bankdirektör. Då sa de till oss från SVT i Malmö då att vi vill att Dragan ska ha riktig mustasch då. Vi ska inte ha målad mustasch. Som på den bilden är det ju alltid varit målad mustasch då. Och det ångrar jag lite nu idag faktiskt att jag inte... För då var jag lite så här, nej, det ska vara målad mustasch, det har det alltid varit. För det var ju det att... Det var ju det att det var lite Charlie Chaplin att man... Just det. Att man har målad mustasch, det är ju lite grann att man hedrar gamla komiker så här, va. Men det blir ju också då att det verkligen blir det blir ju inte, det kan aldrig bli riktigt då, va? Så det blir ju lite så här, det är lite varning på att ha målad mustasch då. Men du ser, det är en mycket enkel figur, va? Det är bara... Och sen är det här med solglasögon. Och det är också lite B att ha solglasögon. För det är ju klart att det är lätt att man döljer. Men jag menar, det var ju det att den här figuren, Dragan, han skulle ju ha då hår på bröstet. Och så skulle han då vara lite så här. Jag ska säga det en sak. Du vet det här, att han har den här stilen. Du ska veta en sak jag säger till dig. När jag ser den här konsten, jag ska säga till dig. Man tror kanske att jag inte kan mycket om tavlor, men jag kan jävla. Jag har studerat på Belgrad konstmuseum. Jag ska säga till dig. Den här killen som har gjort de här tavlor, han är en geni. Inget snack om sak. Jag ser direkt fruktansvärt bra konstnär. Jag ser det en fruktansvärt... Herregud, vilka bra tavlor! Det här är jävla bra tavlor alltså. Oj. Men alltså Dragan, han är ju den här liksom... Han är den här bombastiska typen liksom som... Jag ska säga, nu ska vi egentligen, nu vet jag att han skulle ha hår på bröstet också. Ja, det är bara det som saknas. Liksom att han skulle egentligen ha lite hår på att den här figuren Dragan, han skulle liksom vara en fördom om hur invandrare är. Hänger du med? Ja. På något vis, va? Och nu för tiden så kan det uppfattas lite rasistiskt att du skildrar en invandrare. Men då på 90-talet när jag höll på väldigt mycket med Dragan, då var det ingen som brydde sig. Alla bara tyckte det var kul, va? Idag är det lite känsligt liksom då, va? Men alltså Dragan, han var ju också sån när han i de här teater för alla liksom att du kommer, jag ska säga till dig, kom hit. Du ska lyssna varje dag, du kan ingenting, du är helt lobotomerad. Han kallar sin anställde för Lobbo. Ja, just det. Lobbo. Liksom. Hej, du Lobbo. Vet du, jag ska kalla dig Lobbo. Du heter Lobbo. Kommer, Lobbo. Och så... när du kommer innanför dörr varje dag, du går och lyssnar på musik. Det är slut med det nu. Det är slut med det. Här ska sitta och lyssna någon på musik. Från du kommer in på jobb, du ska lyssna på Radio P1. Ingen annan.
så du lär. Kulturnyheter. Klassisk musik. Ingen vanlig rock och sånt. Du gillar rock. Du gillar rock. Det är skit. Rock är skit. Och det gjorde som en jävla rolig sketch att Lobbo, han hade på sig en t-shirt varje dag. Och så var det så här rock-t-shirt då, va? Slipknot. Ja, just det. Och så, vad har du fått? Vad är det där? Vad är det du har? Ja, det är Slipknot. Slipknot, vad är det där? Hockeymask? Spelar du hockey? Så han drev med, Dragan drev ju med alla de här schyssta grejerna. Han gick ju all in då. Så jag var... Och någon dag så kom han Lobbo med den här. Och då ville inte... Då när Lobbo, han blev ju då i den här pjäsen. Han blev jävligt så här... Fan... Och jag vet inte vad jag ska ta på mig. Fan, Dragan blir ju arg när jag har mina häftiga hårdrocks-t-shirt. Då kom han en dag med den här då. Vad är det du har? Vad är det du har idag då fått på? Och en katt! Med cowboy! En katt är ingen en cowboy! Men du förresten här. Nej, det är för små storlekar. Ja, men det var kul att Dragan dök upp till Den. Jag fick träffa honom live. Det är också en variant. Vi gör det. Den ska man ju gå omkring med i Gränna då. Tänk en sån här batik-pekokärringar. De bara... Va? Ja, men jag tycker jag trivs i Gränna. Jag brukar alltid... Du vet va? Ja, du vet. Här ser du ett bra exempel. Den här, den är inte politiskt korrekt idag. Nej. Den kan du inte köpa i Gränna nu för tiden. Nej, Det är liksom en lov. funkar inte. Jävla fet utställning. 2015. 10 år sedan nu alltså. 9 år sedan. På Halmstad konsthall. Då hade jag ju installationer. Mängder med målningar. Och temat var makthavare. Det handlade om det här med att man äger makten att förändra sitt eget liv. Om man verkligen vill. Va? Det handlar lite grann om det att det går inte att skylla ifrån sig. Och över din situation på något vis. Alltså, om du bara växer och till sist blir överviktig så du får hjärtattack. Det är du som äger makten att sätta stopp för det där ohälsosamma levernet. Va?